Ja må hun leve. Ja må hun leve. Ja må hun leve ett i hundrade år. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva ett i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för farmor, och hon lever hipp hipp. Hurra! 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 Pam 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 pam. Ja, det vi kan ta det. Ta det och du det. En honing. Yes, bravo. Bra gjort. Kan du dra väl dit kanske? Och Maja var en service. Oh, tack för hjälpen. Åh, så fin. Nej. Så fint. Så man sitter och berättar sagor så kan man ha hänga den i fönstret så.